En skola och intilliggande förskola i Eda kommun har blivit evakuerade. Kommunen skriver på sin hemsida att anledningen är en polisiär insats i området. Polisen säger att en person i området måste lokaliseras men att skolan i sig inte är hotad. Både skolan och förskolan håller stängt fram till nya besked kommer och personal och föräldrar kommer att hållas informerade under dagen. Alla elever och lärare befinner sig i säkerhet.